bilen satt. Mm. Hallå. Hej, hej. Hej. Jag hälsar. Jag är lite sjuk. Bam. Tjena, tjena. Snällt. Oh. Ja. Hej, vem har vi här? Hej. Louise har ni här. 19 år från Malmö. Okej, men vad ska denna tjej med impulsiv aura sjunga? Jag har ju skrivit mycket musik själv, så att jag tänkte köra en egen låt. Wow. Okej. Okay. Mm. Lite R&B-pop, typ. Wow. Mm. Den heter On My Mind. On My Mind, okej. Okay. Ska jag bara köra direkt? Eller? Ja. Mm. Okej. Okay. Do you need me? Since I'm the only one that kept on going, tell me if you really feel it, let me know. Can't you make sense? Wish you could have trusted us more than nothing, and bet that we are worth to fight for. Where's the balance? Wish I wouldn't hesitate. I just wanna have you in my space, on my mind. I'm tired of trying to get you. So lately I've lost all the focus. You're on my mind. I need you to stay for a second. Erase you is nothing that I want. Need to get this out of my heart and off my mind. Louise, vet du hur jag ser dig som en jättehärlig tjej som har skrivtalang på låtar. Yeah. Men din röst och din sångkapacitet här och nu räcker inte till på långa vägar. Du måste öva väldigt mycket mer. Det är alldeles för inklämt. Du måste släppa rösten fri. Så jag tror att jag kan tala för alla. Det blir ett nej idag för dig. Okej, okay, ja. Mm. Musikalisk, men befria rösten. Tack ska du ha. Härligt. Hej. Tack för mig. Hej. Tack. Okay.